skor på sig med väldigt stor sula, och det är en fördel. Det finns vissa som får för sig att göra detta med gymnastikskor med gelésula som är gjord på att springa. Det är en riktigt dålig idé. Det här är mycket bättre. Och nu växer upp igen och går vidare. Och är tillräckligt långt över linjen. Jonas satsar gissningsvis på att göra 4 vält, vilket räcker länge nu i resultatlistan. Vi har 2 personer som har gjort alltihopa ännu så länge. Kom igen och hjälp honom nu då. Om det är ont och han blir trött så behöver ni berätta för honom att han vill. Och då kommer det då. Det gäller att komma under däcket utan att ta med sig för mycket grus. Och det finns tid kvar, men det finns inte kraft kvar.